Yes, nu är det dags för landskamp. Det är damlandskamp. Det är EM-kval mot Irland på Friends. Jag tror vi kommer krossa Irland. Vi vinner med 2-0, säger jag. Jag tror ändå på en 3-1. En 3-1. Mm. Jag skulle inte säga att det är jämnare, men lite mer målrik. Mm. Jag skulle säga att matchens lirare dock, det blir Conryd. Det är en rimlig gissning, men jag har kollat lite på laguppställningen. Mm. Det visar sig att Rolfö spelar i anfallet just nu. Mm. Så jag klämmer min gissning på Rolfö. Ja, alltså det är två bra gissningar. Det är wingers, ja. Det är två wingers alltså. Mm. Sen har vi Janogy där i mitten, så det här kan bli riktigt häftigt alltså. Faktiskt. Ja. Alltså, kommer det med pondus och airpods? Jävlar vad kul. Kvällan, det är bra. Rico, matchresultat, vad blir det? Solglasögon inomhus också. Matchresultat skulle jag vilja säga 3-1 Sverige. Oh, samma som er. Ja. Och sen tror jag kvinnan som blir matchens lirare är Janogy. Solklar. Solklar? Solklar. Hur många mål gör hon då? Jag tror hon gör... Nej, hon gör ett mål en assist. Oh, snyggt. Alltså stämningen är ju magnifik. Stämningen är fan med mig. Men det är fan inte så dum alltså. Det är bra stämning. Det är jävligt bra stämning. Bra platser också. Alltså, jag som har dålig syn så jävligt bra härifrån. Alltså, inte långt ifrån. Jag vill ha jävligt bra. Ytterst nära. Disco. Kommer man in på tålen? Alltså, det är snarpass så det bara fungerar. Titta där. Alltså, en jävla snarpass. Ja. Första halvlek alltså. 0-0. Helt ärligt, det var en ganska tråkig halvlek. Men man känner fortfarande att Sverige har ju övertaget. Det är alltid i anfallszon. Så ja, nej. Men Sverige har det här. Ja. Sverige har det. Oh, pizza sliss. Pizza bud. Vad är det för någon då? Det blev en margarita. Oh, en margarita. Ja, 0-0 efter första halvlek. Men Sverige har ett grovt övertag, skulle jag säga. Ja. Jag tror på 2-0 fortfarande. Alltså 3-1 känns lite ur bilden. Eftersom att det är halvlek kvar. Men Sverige, som du sa, har ett totalt övertag. Men att Sverige vinner är nästan så att det skrivit i sten. Men jag skulle visa på att med 2-0, 2-1, 3-1. Liksom någonstans i den där cirkeln. Jo, men ja, vi tar vinner här nu. Tar jag vinner och du får Rolfö ta och dänga in den i ribba in alltså. Ja, jag tycker Kaneri kan dänga in den också. Ja, Janogy får gärna slänga in den också. Ja. Musovic kanske. Ja, Musovic. Långt skott. Ja. Nej, hörs i andra. Alltså, matchens läge. Och nu! Nu då. Hallå!
tryck alltså. Det är jävligt bra tryck idag. Va? Tilläggstid. Vad säger du för att gå? Så bra, måste vi. Det är så bra, det är så bra! Musovic är GOAT. Men vi hörs! Tack och godnatt! Där har vi Musovic. Det var den matchen där. Det är så enkelt. Alltså bara såhär, det är så enkelt. Ja, 1-0 Sverige, ett steg närmare EM. Vad ska man säga? Alltså, jag måste ändå ge det till Kaneryd. Mm. Vilken jävla match hon gör. Alltså, Speedy Gonzales på kanten där borta. Verkligen, verkligen. Det är fantastiskt att se. Mm. Alltså, det var faktiskt en riktigt bra match. Väldigt bra stämning. Det finns inte mycket att klaga på. Nej, det var en skaplig rysare mot slutet. Ja, men man såg under hela matchen att Sverige skulle vinna. Så ja, det var ändå ganska skönt att de gjorde det där målet. Ja, verkligen. Men med det sagt så hörs vi i nästa vlogg. Det gör vi. Hörs.